Det här är snickeriet. Här tillverkar vi Riksteaterns scenografier. Scenograferna kommer hit med modeller och ritningar och utifrån det ska vi bygga så lätt och smidigt som möjligt. Mitt jobb är väldigt varierande eftersom att vi får jobba med olika produktioner och det är det jag gillar med mitt jobb.